Dina levervärden har skjutit rejält i taket, ser jag. Dina sattvärden är onormalt höga. Om du inte ändrar ditt levnadssätt så kommer det att sluta illa. Herregud. Äter du bara burkpotatis fortfarande? Ja. Om du inte äter mer varierad kost så kommer det sluta illa. Okej, okay, ja. Jag fattar. Men ta och skriv ut något piller då. Jag har inte hela dagen på mig. Jag kan inte titta här hela tiden. Leif, det är ingenting jag kan göra bara så där. Du måste förstå att det herregud, är... Herregud, vad fan? Fick du din jävla läkarlegitimation i något jävla kinderägg? Eller vad är det frågan om? Här har man betalat skatt till den här jävla kommuniststaten hela sitt förbannade liv. Men när man behöver någon hjälp, då får man då fan ingen. Nej, för att Leif Öhman ska vi inte lägga några resurser på. Hur gick det? Jag ska dö. Jag ska dö, Bill. Vad fan säger du? Du ska inte dö, Leif. Nej, ska jag inte. Ja, så du menar att den jävla kvinnokärringen här inne satt och ljög för mig, eller vad? Eller har du gått att bli någon jävla läkare medan jag var där inne? Då kan du ju passa på att ge mig ett andra utlåtande då. Nej, Leif, det var inte så jag menar. Ta det lite lugnt. Lugnt? Ta det, du tycker också att jag ska ta det lugnt, kanske. Ja, men vi passar på att ta det lugnt då. Va? Att jag har någon jävla äckellever från Tjernobyl som har fått någon jävla smärdhälta, det behöver vi inte bry oss om. Leif. Vet du vad, nu när jag tänker efter så har jag också gått och blivit en liten kommunistläkare. Vad ska vi säga här? Jaha, då har vi en liten knubbis här som lider av kronisk fetma, obotlig. Han saknar pigment och ser ut som en jävla albinogris och saknar helt hjärnceller i skallen.